Nu bygger vi Stockholms nya tunnelbana. Det mesta sker under jord, där vi ska bygga spårtunnlarna och stationerna. Men för att kunna göra det behöver vi först bygga arbetstunnlar från ytan och ner dit. Vid varje arbetstunnel behöver vi ha ett arbetsområde. Arbetstunnlarna används under hela byggtiden. Inne på arbetsområdet pågår många olika slags arbeten. Berget som sprängs ut när vi bygger tunnlarna fraktas ut via arbetstunneln och körs iväg med lastbil så fort som möjligt ut på större vägar. Bergmassorna kommer till användning när det byggs nya hus och vägar. Vi ska bygga totalt 2 mil ny tunnelbana och allt ligger under jord nere i berget. Vi bygger på många ställen samtidigt och varje vecka kommer vi mellan 5 och 25 meter framåt på varje ställe. Stationerna byggs både underifrån och ovanifrån. Vi ska bygga biljetthallar och entréerna till tunnelbanan. Utrymmena för hissar och rulltrappor borras och sprängs ut. Vid alla nya stationer blir det också arbetsområden. Det kommer märkas när vi bygger ut tunnelbanan, men inte lika mycket hela tiden. När tunnlarna är färdiga är det dags att inreda stationerna, lägga spåren, dra ström och allt annat som behövs för att du så småningom ska kunna åka tunnelbana. Och sen är nya tunnelbanan klar. Med nya stationer, nya tunnlar och nya resvägar genom Stockholm. Följ oss på vägen. All information om våra arbeten finns på webben.